Yok artık. Jag vet. Hur cool var du då? Kan jag ligga ner? Ja, jag har så inte hund för det men. Det var ingen rolig. Det brukar vara antingen eller med de här spjärngummorna.
Ja. Ibland så... Ja. Ibland kan man höra dem som är väldigt lydnadsträna och så. Att de inte... Ja. Det är så att säga. Mm. Här kan vi koppla den igen. Vi tossar lite. Det är ändå oväntat. Det är ingen middag för dig. Du bara letar efter fel. Ja, vad du är duktig! Fin! Man är fin i sitt. Det vet jag inte. Vad du är duktig, tjejer! Killa lite längre ner kanske för att se om hon är fram. Som sagt, va? Duktig! Ja. Jaha, jag hörde inte det. Förlåt. Ja.
Det är duktigt. Den var ingen farlig. Så, ta något varv runt den. Bara gå på som var ner på promenaden. Det var ju kontakt innan tiden var ute där. Ja, ja. Ja. Och jag var lite ibland just nu. Ja, det kan du ta, sen går du bort till pinnen där. Så, då går du bort till pinnen. Ja, nej, jag tyckte, men jag hörde inte att du sa någonting, så jag var lite osäker, men hon inte var tillräckligt nära. Jag är färdig. Berömda där. Bra, vad du kan. Jag vet, det är jättebra. Träffar du in hela dig och mig också. Ja, det gör du. Och blir ingen vack. Jag kollar på den här. Ja. Vad duktig. Jag vet, du är jätteduktig. Åh, vad du duktig. Wow. Du kan ta ett varv runt den där också, så går vi bort till pinnen sen. Ja, så gör vi. Oj, nu sitter jag fast. Oj. Vi lämnar där. Jag går kvar till. Ja, det kan jag. Bra. Jag går mellan pinnarna. Ja.
ibland kan de ju vara jättelika, för vi var ju hela kullar ibland. Och ibland kan man ju se väldigt tydligt. Och så kan det vara någon som helt olika. Jag är färdig. Ja. Börja. Tack. Bra. Ja, du är duktig. Bra, vad duktig du är. Ja, du är så fin hund. Det är du så fin hund där borta. Det är du så fin hund. Det kommer jag sen. Kom där, baby. Kom där, baby. Kom där. Det kommer den så. Kom där, baby. Det räcker så. Det kan jag inte göra. Jaha, vi tar den där på en gång. Vi går ner. Ja, bra. Men det är duktig. Vi kommer förbi här och så dansa.
Ja, det är bra. Så. Är du klar? Ja. Varsågod och gå. Det goda att gå tillbaka. Har du leksaken på dig? Ja. Kan du leka lite med henne om hon vill? Så. Det är färdigt. Jag går.